Hejsan! Idag tänker jag göra ett kort. Ett kort som kallas Sunburst. Och jag kommer att använda papper från Maya Design, Denim & Girls. Fina papper. Går bra till både killar och tjejer. Storleken är ett A6. Och det är 4 1/8 gånger 5 3/4 lite mer. 10,5 gånger kan det vara 14, nästan 15 cm. Jag har skurit till en bit kardstock som jag tänker ha i botten. Och den är nästan 4 5 3/4. Så är det liksom basen. Men den kan vi lägga undan så länge. Jag ska börja med att skära till mönsterpapperna. Jag tar mitt papper och så lägger jag den på 4. Det är inte mycket jag behöver ha. Vi tar ändå hela. Och sen är den på 1,5. Och en till. 1,5. Så. Och så gör jag likadant med det. Då har jag alltså 4 bitar papper som är 1,5 gånger 4. Och nu ska vi dela dem diagonalt. Så då lägger jag dem så att jag kan skära dem med skärmaskinen. Och min har en sån där metallkant. Så jag ser till så att jag har den i hörnorna där uppe och där nere. Och så skär vi. Så. Och så gör jag likadant med dem. Nu har jag en bit papper som jag har skurit till 3 gånger 5,5. Och det här kommer inte till synas, så jag har tagit ett gammalt mönsterpapper. Och vi ska göra så att vi ska få fram mitten. Och jag tycker om att använda Tim Holtz linjal när det gäller mitten. Då tittar man här ute. Det ska se likadant ut på den sidan som den. Så där är 3 och där är 3. Och sen är det ett streck där och ett streck där. Och då är mitten här. Nollan, sexan. Och sen kan man lägga med ett grovt streck till exempel vid kanten, så är den 90 grader och så drar ett streck här. Kommer inte heller till synas. Det är bara liksom så man vet var man ska limma ner sina mönsterpapper. Nu har jag mina trianglar som jag ska ha till och jag har lagt dem i vilken ordning jag vill att de ska komma ner på pappret. Mina papper är ju dubbelsidiga så jag skulle kunna haft lite olika varianter, men jag tycker det är snyggt med prickigt och blommigt ihop. Och då tar man en och så tar man sitt lim. Och sen så bara limmar vi ner.
Och det första sätter man där vid strecket. Och det som nu kommer utanför, det klipper vi bort sen. Det man ska tänka på nu, det är så att allt utav det understa pappret är täckt. Så, och så ser det ut på baksidan. Tar vi saxen, så klipper vi bort det som sticker ut. Så blir det då. Och sen ska jag limma ner den på mitt kardstock och sen ner på kortbasen. Här är snyggt att sätta en remsa. Och då tänkte jag använda den som är här nere, för den är så att den passar bra. Så då skär jag till en bit. Så tänkte jag. Men innan jag limmar ner någonting så vill jag ha lite ink på kanterna, ska vi se om den här blir bra. Det är faded jeans jag tar nu. Så. Om man då limmar ner dem på det viset, så skulle man ju kunna ha sitt kort så här istället och öppna det uppåt. Så det tror jag vi gör. Jag sätter nog den på en bit för att så kommer det på samma höjd som den andra. Så då har jag plockat fram lite dekorationer som jag tror blir bra. De vita blommorna är från 49 and Market. Fem paketen. Trevliga blommor.
Och sen hade jag lite rosenknoppar och lite så här. Som jag tog bara för det var blått. Och sen har jag ett, ja det är ju egentligen inte snöre, det räknas nu mer som band. Så det tänkte jag man kunde sätta så. Nu kan man ju välja det som jag sa innan, hur man vill ha kortet. Om man då är lite smart och sätter dekorationerna så att det verkligen kan vara åt båda hållen. Sådär någonting. Har lite sånt här sisal. Ser lite tomt ut så man kanske kan sticka in lite sånt här. Det hade ju varit mycket lättare om man hade kommit på det här före. Man har satt ner blommorna. Så då var mitt kort klart med sisal, blommor och blad. Och det är snyggt på det hållet. Och det är snyggt på det hållet. Så det var mitt sunburst kort. Och det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då.